Hej på er kära vänner, Joel här. Ja, tyvärr är det dystra besked. Tyvärr kommer vi tvingas leva med den här sjukdomen. Alltså coronaviruset, covid-19. Ja, så, men jag vill bara säga. Håll avstånd och tvätta händerna ofta och undvik besöka butiker och restauranger och så. Tillsammans kan vi stoppa smittspridningen av coronaviruset. Ja, så jag säger till er. Håll avstånd och sånt. Ja. Så var rädd om dig. Och var är de andra? Ja. Tillsammans kan vi bekämpa viruset. Så vi kan få stopp på detta. Mm. Så. Ja, så. Vi hjälps alla åt. Vi alla måste hjälpas åt nu. Så att vi kan återgå till det normala snart igen. Ja. Så. Ja. Så nu hjälps vi alla åt. Ja. Och var rädd om dig. Och var rädd om andra. Ja. Det var bara det jag vill tala om. Ha det bra, kära vänner. Hej då.